Jämvikt, exempel med lager. Här är ett lager. Det består av rullstöd symmetriskt anordnade i lagerhuset. Beloppet av normalkraften på A är givet till 125 N från last på axeln. Bestäm beloppen Na och Nb. Vi vet att det är belopp när det inte är någon fetstil. Som du ser översatt till svenska. En uppgift i boken där det står “Bearing” för lager och “Load är last. Och den här uppgiften är inte så svår tekniskt men det är viktigt på de här tidiga uppgifterna att inte hafsa igenom dem för mycket utan försöka fundera lite grann på vad är det som visas i den här bilden. För många på den här kursen idag har aldrig sett ett lager. Så försök tänka det här i tre dimensioner. Det som är här, det är en axel. Axeln kan snurra eller så håller den upp något tungt som hänger på den. Snurrar den så kan den överföra arbete. Någon motor som pumpar här så försöker den snurra något som är här borta som en kraftöverföring. Eller som sagt håller bara upp någonting. Så orden mekanisk och mekanik har nära sammankopplad historia. Sen frågade att om den här ska kunna snurra eller rotera så kan den lätt börja vibrera. Så ett sätt att göra något åt det, försöka hålla fast den, kanske göra lite hölje här. Och så göra ett hål igenom. Så det som är ritat här i mitten, även i boken, det är inte jättetydligt. Det här är ett runt hål som den här axeln går igenom. Som man alltså ser från sidan. Så titta att du kan se i boken att det är ritat, att den här axeln går igenom ett hål. Men om axeln ska gnida mot väggen i det här hålet, då kan det bli väldigt mycket friktion om det här ska snurra. Och Det kommer inte in på förrän i kapitel 86-87 Friktionskrafter på lager. Redan nu kan vi ställa frågan, hur kan vi få det här att snurra på ett smidigt sätt? Så Vi sätter på en slags stor hylsa här och så får den stödja mot några små kulor. Då kan de rulla när det här rullar. Här måste man försöka tänka sig att om du tittar härifrån så ser du det här som en ring. Ungefär så här, alltså symmetriskt anordnade i lagerhuset, housing. Så den här typen av idé, att det är mindre friktion för att ha något slags hjul eller kula istället för att släpa någonting mot någonting, eller gnida någonting mot någonting. Den idén i sig är väldigt gammal. Titta gärna på den här sidan om mekaniska lager om du är intresserad. Där står det också något som är väldigt viktigt i svensk ekonomisk historia. Winqvists patent för att Svenska Kullagerfabriken, SKF. Som idag är ett jättestort företag bland de världsledande på lager just. Vilket känt svenskt bolag kommer från SKF? Det är faktiskt Volvo som grundades 1926 som ett helägt dotterbolag till SKF. Så tydligen finns det mer bakom den här typen av uppgifter än vad man kanske ser på en gång. Och Hibble är bra upplagd det här, för du belastas inte, om du tillåter mig det, ordanvändningen på en gång med all information. Det är egentligen tänkt för de som redan vet någonting om lager, kulager, axiallager och så vidare. Men om du inte vet det så kanske du själv måste jobba med det här kapitel 5 i tabell 5.1 på sidan 210 i min bok så börjar vi komma in på olika sorters stöd. Så hur var själva uppgiften då? Jo, sökt NB-NC och givet var beloppet på NA. Vi frilägger den här kulan vi är intresserade av. Så låt oss rita kulan återigen på ett separat papper. NA där och glöm inte vektorpilen. NB där och NC här snett. Och vad är nu vinkeln mellan till exempel vertikallinjen och NC jämfört med den här vinkeln som var given till 40 grader? Jo, det finns många sätt att göra på men tänk en rät linje här då är den här vinkeln i den här triangeln här 90 minus teta. Därför är vinkeln som är kvar teta. Jag gillar att skriva symboler i mina diagram och inte skriva in siffror på en gång. Vi betraktar det här som en partikel, inte en stel kropp som vi ska prata om mer sen. Så är det bara kraftjämvikt som gäller. Och det är två dimensioner, så vi har x-komposant och y-komposant. Vi börjar med att summan av x-komponenterna ska vara noll. Vi kan välja plus i x-led. Då har vi mb förstås, den går ju ditåt. Och hur mycket av nc har vi X-led. Ritar man en liten figur vid sidan om, ser vi att om täta är här, så är den här komposanten Nc sin täta och den pekar åt vänster. Eftersom vi har valt höger plus, så blir det minus. Så sätter vi lika med noll, då har vi jämvikt i X-led. I Y-led, Eller vi till exempel uppåt plus, då har vi Na. Den uppåt. Och vi har den vertikala komposanten av Nc är det här med ett minustecken. Det ska vara lika med 0. Och nu har vi allt vi behöver. Vi numrerar ekvationer 1 och 2. Det finns många fel man kan göra om man stoppar in för tidigt. Så jag löser ut Nc bara. Då får jag Nc lika med en av en cos från tvåan här. Ettan får vi direkt, Nb lika med Nc sin Och Nu stoppar vi in värdet för Nc vi hade här. Blir ena NA genom kos från dekvation 2 så var det sin täta där också. Så det här är totalen. Men vi ser att sin genom kos är tan och nu är uppgiften klar egentligen. Men vi vill stoppa in siffror också. Ibland kommer jag inte att göra det i framtiden, bara kommer hit. Det är inte för att det inte är viktigt att stoppa in siffror utan det är jätteviktigt. Och Låt mig göra den här uppgiften också. Men bara så har jag sagt en gång, du är betrodd att stoppa in tal själv. Så jag behöver inte tala om för dig hur man stoppar in i miniräknaren att NA är 125 och kos är 40. Eller blir 163 Newton. Avrundat. Taka ner det. Ta en 40 gånger 125 blir 105 avrundat. Om du tittar på lärandemålen och kollar till exempel i videon om vardagsmekanik så är du inte riktigt klar än. För vi skulle göra giltighetsanalys och rimlighetsanalys av våra modeller. Så även i en sån här enkel modell är det bra att öva det. Är svaren rimliga? Så pausa här och ta ett ögonblick och tänk igenom. Är svaren rimliga? Och är det här en bra modell? Är modellen giltig som en beskrivning av verkligheten? Fundera lite först allmänt. Ett sätt att snabbt testa är att om input är 100 N så det är det inte så bra om du får ut 100 kilonewton om det inte är någon väldigt speciell situation. Så det här verkar rimligt att våra krafter är av den här storleksordningen. Så Det är ett grovt fel. även om man bara slarvar så är det ett grovt och viktigt fel att svara att den här utsätts för krafter som skulle motsvara 1000 ton till exempel. Det känns lite konstigt. Det skulle den här kulan inte klara av. Men å andra sidan kan man fråga, det här verkar egentligen ganska lite. Det motsvarar vikten av cirka 10 kilo. Men det här verkar vara någon riktigt stor maskin. Borde inte axeln bära mer än 10 kilo? Och Hibbler har tagit med den riktiga situationen i frågeställningen. Vet du inte svaret på den här frågan så läs uppgiftsformuleringen igen och försök lista ut att det står faktiskt redan där implicit svaret på den här frågan. Och som avslutning, giltighet. Beskriver modellen verkligheten? Har ja, det är svårt att veta här. För här har vi fått en skiss till att börja med och inte ett riktigt kort på verkligheten. Man kan åtminstone fundera på, motsäger i den i alla fall, inga grundantaganden. Vad jag menar med det är att vi har gjort en massa antaganden egentligen när vi har gjort den här uträkningen. Kan du försöka hitta något sånt lite mer gömt antagande? Och Det kan vara svårt. Vi är nöjda om vi kommer upp till lösa nivån av förståelse av tekniska uppgifter på den här kursen. Fundera i alla fall lite grann kring det här. Hur du skulle testa giltighet. Typisk fråga på en tenta skulle kunna vara. Har vi gjort rimliga antaganden om friktion? Var skulle friktionskraften verka? Om det fanns en eller har vi tagit hänsyn till det? Nej. Jag har sagt att det är bara en normal kraft. Jag har helt försummat eventuella sådana här krafter. Och I ett riktigt lager kan man ha olika sorters smörjmedel för att undvika precis den typen av friktionskrafter. En annan fråga är, kan det vara en kraft in och ut ur skärmen på den här kulan? Jag ritar allting i två dimensioner. Tänk igenom det lite själv. Givetvis ska jag inte haka upp det på en uppgift utan jag bara försöker uppmuntra att innan du hoppar vidare till nästa uppgift, ta chansen på de här lite kortare uppgifterna. och Försök förstå vad frågeställningen är, kanske bläddra lite i boken, kolla på Wikipedia vad ett lager är. Om du inte vet det måste du kanske göra lite mer jobb. Men oroa dig inte för mycket.